sen ser du festfixare. Jag tror att han egentligen är en svansfixare. Ja. Nej, men jag tycker det är så bra. Vad fan. De har inte informerat mig om att jag kan köra till en flödhuggare. Ja, det kanske du och jag ska kunna åka. Ja. Och du får skicka en fin till. Ja. Hej Mikael! Hoppas dina festfixerier funkar skitbra i framtiden. Hej från oss. Du som skrattar i Sverige. Ja. Äckel. Vi stannar hemma när vi fyller också, vet du. Ja, ja, vi gör det. Hej då. Hälsa Ebba Buchthor, vi vill se de där bikinibilderna. Ja, det vill jag. Vad gjorde hon när var 60? 64 nu. Ja.